Jag åkte från Växjö idag och det var ingen snö i Växjö, så jag var jätteförvånad när jag kom hit. Oj, det är ju jul här. Och här kommer låten Efter filmen som utspelas i februari. Men kunde lika gärna varit slut och vi går ut i vinterlandskapet. Det har snöat hela dagen. Den 22 februari snön kom ju först. Det har frusit på. Det ligger frust på bryggorna här i natt. Och himlen är mörkt blå. Jag ser på dig att du fryser nu. Tog din tunna jacka och din näsa är lite röd. Ja, du har snöflingor i ditt hår. Och filmen var, ja, ganska bra. Den handlade om en man som gick lina mellan taken. Det var så man blev i. Och jag blev i och helt stabil i. När jag kramar om dig, för jag är livrädd. Men jag är ju samtidigt helt trygg. Så jag vill säga till dig, men jag är för jävla blyg. För det kan gå rätt och det kan gå galet. Men du, jag älskar faktiskt dig. Där är